God morgon på dig Thomas, klockan är 12:30. Det är 9 tror jag. Jag är på väg för trapporna för att mina föräldrar som redan har gått ner. Nu ska jag och mina föräldrar på en guidad cykeltur i 3 timmar. Skitkul. Det är som jag ser skulle kvar hemma. Och så möter jag upp dem sen, men det är planen. Outfit består av denna jacka från C&A i Barca. Linnet vi visade i gårdagens video. Och sen svarta jeans från ASOS. Och så lite smycken. Känns faktiskt ganska cool. Och för mina solglasögon här, jag köpte igår. Så istället för NK står det IVK på. Perfekt. Har också en liten koffein för Nocco med smak av manzana. To the same category with kings and queens. So the vision, he hated the idea. The guys, Zappi and Amelia, were starting to work. And it's so nu kommer vi till Park Destadella. Här är en fin fontän. Ni ser att den där, det är sen, alltså jag har lärt mig asmycket om Barca också. Där gör vi en memoar för att hedra en transperson som blev dödad 1992 eller någonting. Gracias! Wow! Uy bonita! Gracias! Det är en kärlekshälsning här. Kolla, han raggar på mig! Han bara, Kiris kanela, och så fick jag ett hjärta. Vad fint. Kolla vad fint det var här liksom. Det är en skitnice tjej på Instagram som också bor här från Sverige. Och hon tagit en bild när hon stod på en båt här. Och jag typ stod med henne ett tag och sett en bild, det var skitnice. Här är någon mammut, sorry. Idag. Nu har vi åkt buss här till Parkwell. Tog 27 min typ från Barcelonetten. Parkwell är ju liksom Gaudi, han hängde här. Och jag håller på och läser Njals saga. Den handlar om vikingar som tar livet av varandra. Och sen så blir de kompisar. Och jag tycker det är riktigt bra. Så du bara summerar den till en utflykt? Ja, men jag gick ut på en promenad med bok. I typ 3 timmar. Jag trodde jag skulle läsa den, men jag läste den inte alls, det var helt roligt. Här har vi hus. Casa, Museo, Gaudi. Vem är Gaudi? Gaudi, alltså, han byggt sig i familj. Han är liksom en känd liksom, arkitekt eller fixare. Liksom. Han är på min moder. Kolla här då. Oj. Ej, otrevligt. Måste jag säga. Wow. Access not allowed, men gruppen då? Jag kan gå upp med dig. Oj. Det var bara fantastiskt. Alltså vi har gjort oss samlat steg här och på cykel förutom Mia hemma här på TikTok. Nej, du har inte alls. Bra jobbat. Nej, alltså, jag är så stolt. Jag har jobbat med skolan. Jag vet inte, det finns inte. Jag är så stolt över dig, Gemen. When I fall asleep. Är det man säger cringe eller? Kolla härifrån. Det är min alfetopper. Jag är inte en är min alfetopper. Åh. Jag vet inte, jag är redo att lämna bara sen alltså. Så jävla, du vet att staden finns kvar alltså för att... Jag är nu på dicka så gav det en kyss sig. Nu har vi slagit oss ner här för lite middag på en liten mexikansk restaurang. Den 10:50. Jag och Milla har beställt kyckling burrito. Skål på det, skål på framgång. Min fucking broder. Vad har ni beställt då? Gör det själv, tacos. Det är så här ost här, så när man drar så kommer det så här. Spännande. Oj, wow. Ja, en sån. Det är ju
Men vi tar bara två avsnitt istället. Låt den vara, den är fin. Jag tycker den är söt. Men vad sjukt är det? Vi räknar. Vi måste dricka. Ja, men vi kommer inte ta så här många, det är för många av oss. Det var way too much. Men det är inte konstigt att ramla nu, jag har sagt mycket konstigt. Jag har ingen mål, det var en stol bara. Förstår du det? Jag förstår. Och äckligt också. Ja, jag förstår det. Eww. Alltså, jag spyr på sån där jävla sossa från Lidingö. Alltså. Jag bara, du vet. Vi vill stärka sig från Lidingö. Du vet, på vintern, just håll. Och när sommaren närmar sig. Saint-Tropez såklart, gumman. Gumman. Vad fan alltså. Säger du?